Ampi är ett begrepp inom rörelsen. Du är som ett ankare som har legat fast när det har stormat som värst och hela vårt goda svenska folkhem har varit i gungning. Men bygget står kvar och en som har sett till att ha gjort det är allas vår Aron P. Det är svårt att fatta. Dags att ta fram hörnarskan. Ta igen. Vi fixar det här också. Jag ber om ursäkt för att vi stormar in så här. Jag känner igen dig. Du jobbar nere i Kungsbacka, va? Ja. Vad är det nu? Tänker du rymma igen? Förlåt. Jag kunde inte sova. Jag tänkte rita en stund, men pappret tog slut. Skulle jag kunna få lite till? Är det du som är Fias pappa? Ja. Jens Lindqvist. Martin, är det? Det är jag som har talat med din dotter. Så kom jag hem och så säger hon till mig att du, det var skönt när du var borta. Jag vill inte leva med dig längre. Jag blir så jävla förbannad. Så jag bara, okej. Du vill inte leva med mig. Vad fan menar du med det? Nej, jag vill inte leva med dig längre. Du kommer förstöra mitt liv. Jag tror fan att man blir sårad. När någon säger till en att du kommer förstöra mitt liv. Jag blev så jävla förbannad. Så jag gick direkt i datorn och så drog jag fram skilsmässopapper. Jag tryckte ut dem och skriver dem. Så okej, skriv båda för helvete. Ska hämta lite frukost. Du ska väl inte sitta där hela dagen? Var inte ledsen, Göran. Det kommer ju bli bättre på Lundbyholm. Jag kommer att träffa nya kompisar. Que solo me ha tocado el tiempo.